Dagbok, ni ska få följa med oss på Snowrider på en hel vecka. Just nu så är vi i London på Heathrow och ska flyga till Chicago och vidare till Salt Lake City. Ska vi ta bil därifrån 40-50 mil till West Yellowstone. Det är första dagen alltså. Första dagen på våran resa och vi kommer att vara vakna jättelänge. Det blir en dryg dag. Det vanliga programmet utgår. Vi har alltså inga gäster, ingenting som händer i studion idag. Utan det här är bara en sändning nästan. Vi klipper upp någonting, skickar in det och ni har någonting nytt att titta på varje dag. Häng med oss under den här trevliga dagen. Hej hopp! Jag såg inte, A4 såg likadant ut. Nu då. Glass, glass, glass. Nu, kolla! Vad gör det? Oj! Blandar den glassen? Nej! Vad fan? Var det gott? Det var mycket gott. Det här behövde jag. Vad är det för smak? Det här är... strawberry cheesecake, såklart. Såklart. Jag har ju fått lov att köra hela vägen från Mora till Gardermoen. Så jag är mycket, mycket trött och så väldigt sugen på glass. Men, eller vad säger du? Har du kört? Jag har ju flygit från Gardermoen och hit. Så jag är ju ännu tröttare. Köp glass. Har du, är det bara jag som sitter och äter glass? Smärre mellanlandning i Chicago innan vi åker sista etappen mot Salt Lake City. Och då måste vi passa på att äta lite kinamat. Vad äter ni? Samma som dig ungefär. Ja. Kinamat. The same. Ja, så nu är vi bara ett par timmar kvar. Sen får vi åka bil i 4 timmar. Ja. Ja. Jag blinkar bakom. Ja, nu är vi framme i Salt Lake City. Vi har rest i 27 timmar. Sista flighten från Chicago till Salt Lake City. Det var fruktansvärt. Det känns som det var 40 grader varmt på planet. Nu är vi jättetrötta. Vi har fått en skitfin bil. Hyrbil, titta här. Vilken lång. En massa plats. Där ska vi nu åka i till Salt Lake City. Jag vet inte om det är 40-50 mil dit. Jag glömmer bort det varje år. I alla fall gör det hela kvällen så vi är där i natt någon gång. Och 8 morgonbitti så börjar tekniska genomgången. Och ja, sånt är livet. Ni ska få följa med på den också. Men tills dess, god natt. Hej då.